Det är Tyskland sitter Joel Käse. Och jag tror att våra tankar läser. Gör sitt bästa för att krångla till för oss. Men han är ju våran allra högsta boss. Farbror Siemens, han vill hålla kollen på vad som rör sig ut i bollen. I passerfortsätten har de satt ett chip. Och det tyckte de nog var ett skäckligt klipp. Men då tar vi foliehatten på, då tar vi foliehatten på. Då kan de inte veta vad vi går och tänker på. Om du vill skydda mina grå små celler, ska du tänka på att det är skönt att gå med foliehatten på. Yeah!
jag kan inte få fram mitt lösenord. Alla som jag prövat har varit fel, men min lilla hjärna tänkte tills jag blir stel. Fruns födelsedag, min favoritdag, men ordet det är fel. Hjälp, jag kan inte få fram mitt lösenord, fast jag skrivit upp det på en lapp. Jag har letat så i varje liten mapp, men till lösenordet får jag ingen napp. Ja, det är bara lösenordet som jag vill ha. Om jag hittar det så skulle jag bli glad. Chefen vill jag jobba ska, men det går ju inget bra, för jag hittar inte lösenordet mitt. Hjälp, jag kan inte få ut mitt dokument, för skrivaren den verkar att ha dött. Fast jag följt varenda instruktion. Varje lucka är i sin rätta position, men mitt baldokument är bara en vision. Ja, det är bara dokumentet som jag vill ha. Om jag får ut det så skulle jag bli glad. Chefen vill jag jobba ska, men det går ju inget bra, för på skrivare är ingenting att ha. Thank you.
Tänk för, inte struvar dag. Tänk för.